Räkneordning. Vad är viktigt att ni måste kunna veta här? Välkommen tillbaka förresten. Det är jag som är Nika Agrian. Jag ska gå igenom räkneordning då. I matte 1 A och matte 1 B. Räkneordningen. Ni har lärt er förut också. Men om du har inte gjort det så repeterar jag här. När ni ser olika, så det är viktigt att ni följer den här ordningen. Följer inte den här ordningen så blir det fel. Så först är det parentes. Den vill inte ge mig den. Så ni måste göra först den som är parentesen först. Och sen kommer det multiplikation. Samt division. Det är lite knepigt här. Därför att om ni ser division och multiplikation i samma rad. Ni måste börja från vänster. Det är samma med den sista då. Addition och subtraktion. Ska vi ge några exempel nu då? Vi har... Ja, där i 1117 så har vi 1117. Har ni några exempel där? Så vi har 12 minus 7 plus 3. Nej, plus 3. Låt. Ja, där har vi 3. Så ni ser här, vi har bara addition och subtraktion där. Så vi måste börja från vänster. Så att det blir rätt. Så vi har 5. Det här är 5. Och där med 3. Och lika med 8. Det finns några kan göra så här. 12 plus 3 minus 7. Det är också okej. Men det är lite mer förvirrande. Jag skulle föreslå att ni följer från vänster. Om det är samma. Om det är bara addition och subtraktion. Eller multiplikation och division som finns i samma rad. Ja. Jag skulle föredra den i alla fall. Vi tittar på B. Då säger B. 4 addera med 5. Multiplicera med 7. Vad säger den? Första är parentesen. Vi måste göra parentesen först. Så vi har 9. Multiplicera med 7. 9. Eller 63. C. 4 adderar med 5 multiplicerar med 7. Så har vi multiplikation först. Så vi ändrar inte 4 just nu. Så vi har 5 multiplicerar med 7 är 35. Så har vi 39. Så titta om vi kan hitta några exempel till. Här. 1118. Kanske kan öka sidan här. Så 1118 där. Börja med 1118. Har vi A där. Nej, inte A. Inget A. Här var 5 multiplicerar med 30 dividerat med 3. Så ni ser här nu, vi har multiplikation och division. Men det finns olika sätt att göra den här. Det är lika bra att ni multiplicerar den som är uppe, alltså 150 dividerat med 3. Sen kan ni dividera. Så blir det 50. Eller ni kan dividera direkt. 30 med 3. Det är också okej. Så 5 multiplicerar med 10. Då har ni 50 också. Det beror på vad som är bra. Men många, bra för dig, inte för mig. Men många av mina elever föredrar det första. Därför är det svårare för dem att se varför jag måste
Ja, dividera direkt typ. Men det går bra att multiplicera. Först, alltså räkna först den som är täljaren och sen räkna den som är i nämnaren och sen dividera. Det kan man göra med. Till exempel den här då. 119 som ni ser här. 119. Så har vi A där. Har vi 775. Addera med 415. Dividerat med 122 minus 87. Som ni ser här. Du kan inte dividera 775 och 122. Det går inte. Den som du kan göra är då att du ska addera först den som är uppe. Eller täljaren. Så vi har 0. Vi har 9. Och vi har 11. Dividerat med 122. Jag kanske kan använda min räknare med det. 775 adderar med 415. Så 1109. Och sen vi har 122. Så det här med 87. Vi har 35. Som ni ser nu är att jag har räknat först täljaren och sen jag har räknat nämnaren var för sig. Nu är det sista som jag ska göra är att dividera. Så 1190 dividerar med 35. Så fick jag 34. Ska jag titta på B då. Det finns B. Öka sidan där. B. Vad säger B då? Det här 8200 dividerar med 19 multiplicerar med 6. Jo, det kan vara några som gör att de dividerar 8208 dividerar med 6 och sen dividerar med 19. Det är lite krångligt. Jag skulle föredra att ni räknar först den som är under. Så nämner den 19 multiplicerar med 6. Det är 114. Så när ni är redo att dividera. 8208 dividerar med 114. Så får vi 72. Ja. Och nästa lektion, eller genomgångar som jag ska gå igenom här nu, löser jag alla uppgifterna i boken. Från 120 till, får se att det är 134 eller mer. Nej, 134. Ja, vi ses då.